Chevy, welcome to Chipsofa for andra vecka. Det är Ebbe. Tja. Det är Danka. Tja. Förra vecka, det var inte så... det gick inte så bra. Men jag tror inte vi var... Jag tror inte det var så farligt faktiskt. Det var ganska svårt. Titan Buff, det var stryken. Mm. Så det förstörde för allting med. Men stryktips, det var ganska jobbigt faktiskt. Det var så nog skräll det, så hoppas det bättre nu. Viggan fick en konstigt för så där sparkade in en jäkla massa mål. Ja. Mot förr. Ja. Också här vecka, det är lite jobbigt faktiskt. Vi har börjat för Borås här vecka på söndag. På grund av att det är en PP-statlist, gasbilsstatlist för lördag från Shelbourne, och det är inte klart till imorgon kväll. Men Micke Almén, han har berättat att det kunde bli fruktansvärt spännande loppet. Det kom från det irländska Graham Davy-lopps, så det kunde bli jäkligt bra. Så vi har några lite information om gå ner lopp för dig. Till hjälp till med några tips. Det var vi. Så vi började med Borås i alla fall. And GR6-avdelning 1. Jag tänkte det var... det är ganska tätt lopp faktiskt. Mycket. And, jag vet att... du tänker mycket om Empire Rose, va? Ja, jag tycker det. Men jag tittade mest på att jag tyckte att den var den som var mest rutinerad i loppet där. Så att... jag tror att det där kan gå vägen. Sen kanske det åldern är lite grann i nackdelen och det som man aldrig vet. Mm. Men om jag skulle spika så köra den. Jo, jag är svårt i loppet. Jag har tre stycken jag tänkte alltså kanonchans är en öppet lopp. Alltså, det roliga är att jag är inte en pajeros med. Nej, du har inte det. Jag Happy Love, Lazio and Concord. Mm. Så det är 3, 4, 6 jag har. På ett större system så tar jag med alla 4 naturligtvis. Men... Mm. Ja. Framförallt nummer 4 Lazio tycker jag om det man ska verkligen se upp med. Men det jag tänkte också. Jag tänkte Lazio, jag tyckte alltså, det är hon har kanonchansen i loppet. Mm. Det är inte alls tippet. Nej, men det är spåret. För det är vägspel, you know. Det är spåret, tror jag. Jo, spåret kan bli lite chinky, men just kolla bättre för blodlinjen och allting och fruktansvärt bra. Ja. Mm. Nej, jag tänkte Lasse har så bra chanser, men som vi ser, det är tätt upp ett lopp. Det är, mycket tätt. Ja, det är, mycket spännande. Jo, man skulle ha varit på Boråsbanan här och titta jo, på det. Jo, det blir kanonbra. Så jag menar, alla som är där i Boråstrakten, upp, ut, titta. Det blir en bra dag. Lopp 2. Jag spikar. Ja, inte jag. Jag spikar inte. Jag har med 5 och 6 där, för jag tycker båda verkar... Ja, de är startsnabba och verkar tycka om det med ytterbox och sådär. Så ja, jag vet inte. Jag fastnar mätt för Alamo Gold. Det skulle vara mitt första anfall då. Jo, det var svårt för mig också, men... Kaberas Per jag gick för till slut. Jag tänkte att jag hade chans att spika den hunden faktiskt. Men de många bra hundar. Då har Harry Belafonte, Poseidon, Dexter från 5. Mm. Det kan sätta några skräll i den. Ja. Faktiskt. Ja. Så det, men tyvärr, jag kan spika det faktiskt. Jag kan spika det var ett. Ganska farligt med tanke på att Mila är 200 med där och drar inte någon av dem. Nej, jag vet det. Men jo, det är svårt. Jag menar... Riff, varför har vi inte med den då? Nej. Jag vet, jag känner likadant, men varför? Jag vet inte, jag tänkte inte att han kommer deklara det faktiskt. Ska vi ärligt. Jag tänkte att det ska gå lite snabbt för Riff. Men like I said, Agos Dexter, jag är lite orolig för det, mysund. Jo. Och Alan
med Gold också som det ser från Sixe. Och det är den jag tror kommer ta det här, men det är jag. Men jag faktiskt spiggar på med min spikervärdes Per. Mm. Jag tänkte det är bra hund. Men nej, det går bra. Lycka till. Jo. Tredje avdelningen är två hundar inne. Men jag vet inte din... inte... If du kollar på vägspel, if du går in det spelbok till och du kollar på vägspel, du ska se där flyen är med är speed på vägspelen. Jag är inte alls den hunden med. Jag har den som chansspik. Ja. Bara för att få ner systemet lite grann i pengar, men det är väl den som jag tog med. Hur mycket jag gillar Black Sabbath både som grupp och hund så... Nej. Jag tror verkligen på flyingarna. Ja, nej, jag tror för Zogen och Black Sabbath, jag, 2 och 3. Mm. Jag tror det kommer mellan de två. Inga dåliga under det heller? Nej, absolut inte. Det är inte alls dåligt. Men det är ganska tufft att chanspika en hund från boxen. Jo, men se som när du chanspikar kan du vara snål. Se inte folk! Se! Jag chanspikar kanske jag är snål. Nej. Jo, det, annars snål är det fan chanspikar. Jag har många hundar med i andra lopp. Det har inte med snålhet att göra, det är smart. Lopp 4. Jag har två här också. Var ännu snålare så ska jag chanspika nummer 6 här. Men det ska jag inte göra. Jag tror fortfarande att nummer 2 kan ha väldigt mycket... Nej, nummer 3 har väldigt mycket att säga till om det. Milan? Ja. Tiger Lilja och Milan är mina tips där. Jag har faktiskt gick för 5 och 6. Varför jag tog 6:an är för att han verkar väldigt formstark. 2 raka segrar. Kommer komma en till tror jag. Ja. Men det 6:an, det ser som att han kan gå för mycket bo som helst. Ja, det är ingen betydelse för han. Ja, så är det bra. Rocker Baby, jag tänker att det är bra chans. Jag är lite... Jag kollar på det även här på hunden. Jag är lite orolig att kanske 5:50 blir lite lång. Mm. Ja, kanske han behöver en lite kortare tripp, men... Jag sätter en Rocker Baby i alla fall. Ja, jag har den som tredje hund med där ifall jag skulle vilja välja det. Men det är de tre som absolut ska göra upp om det. Ja. Vi går... Lopp 5 nu. Vad tror du det är? Det var en spik. Hur är spik det? Nummer 2. Jo, jag har två hundar. Jag har bägge mis hundar. Jag har 2 IAM och 6 Run Marian. Alltså jag förstår naturligtvis att Run Marian kommer att bli runner-up i det loppet, men absolut så tror jag att I Am kommer vinna. Jo, men jag har alltid sagt, when you see en mil efter hund that kom ner en like if you call it for Run Marian, you see that on a string, M1, M2, M4. Du börjar sitta och fundera. Vem ska att hon pang upp det med igen, you know? Det kunde bli nu till helgen. Ja, eller nästa. Ja, you know, so I mean, det kunde bli en bra alternativ för Brodge, faktiskt. Mm. Men I Am säkert kommer bli favoriten. Det tror jag också. Men se upp för hon med igen. Hon kan, men också, you know, se upp för 4 Seville. Ja, det är bra hund. Jag har kan sätta till, men jag håller på med 2 och 6. Mm. Jag har också 2 och 6. Sista lopp nu, avdelning 6. Här är jag 3 hund. Nu är jag inte snå. Jag har 3 hund. Jag har 2 stycken, jag känner att det är en låg budget här. Så att, jag tror att om det blir ett rent lopp och inget strul så kommer nummer 1 att timma. Flying Leg. Jo, jag har Flying Legs med mig också, jag har dömmer mig. Jag har 1, 2 och 5, jag har Crystal Brood. Vi tittade sista gången, eller hur? Ja, vad fan är det? Gick det bra att jag lämnade ut den nu?